Vi har samlats här idag för att ta avsked av vår ärade herr Meltzer, vars plötsliga död har skapat en oerhörd sorg och i vår tillvaro och i våra hjärtan. Vi minns alla vilken god katolik och troende herr Meltzer var. Och denna församlingsvägnar tackar jag honom för hans spirituella och inte minst för hans ekonomiska stöd. Det är vid våra allas kännedom att herr Meltzer hade många fiender, men ännu fler vänner. Inför Gud visar jag min tacksamhet över vår vänskap. Bakom lämnar han ett ansvar som nu övertas av hans broder Claudius. Förutom detta lämnar han en familj i hjärtesorg. Hans fru Gertrud och hans älskade son Hamlet. In patre et filio spiritu sancte. Amen. Amen. Hamlet, min son, lyssna noga på det jag har att säga. Det var ett stort hemlighetsmakeri kring din död. Och inget av det som har sagts är sant. Jag vill inte att du ska känna rädsla över min bortgång, utan mod och hemlystenhet. För hämnd är det ändå som kan lugna våra sinnen och hjärtan. Hur går affärerna på klubbarna? Jag har hört att Tchaikovsky-familjen har gjort över 15% av att hyran har gått upp. Jag råder att inte ge dem mer än 10%. Klubbarna är stora intäkter. Just det. Efter Tchaikovsky-familjen suckar som italienarna har de fått mera inflytande. Jag måste visa beslutsamhet mot de där jävla ryssarna. Ja, du har rätt. Men du, på tal om inflytande. Jag är lite orolig över Hamlets inflytande på min dotter och Peder. Han har inte varit sig själv på den senaste. Han har ju på sig veganiskostymer fortfarande. Ja, jag har också märkt att hans pappas död har tagit honom hårt. Tror du han vet? Då får vi verkligen hoppas att han inte gör för Hamlets egen skull. Jag är fortfarande orolig över min dotter. Jag tror Hamlet är kär. Jag tänker inte slösa tid på att ta reda på om någon olyckligt kär galning förföljer din dotter. Men jag har insett att Hamlet har blivit ett hot mot vår organisation. Och jag har därför vidtagit förebyggande åtgärder. Polly, låt mig presentera Rosenkrantz och Gyllenstern. Hamlets gamla barn hos Harry.
Som ni kanske har hört har Hamlet betett sig ganska märkligt på senaste tiden. Nästan som att han har blivit galen. Vi har hört om det, ja. Han har blivit ett problem, skulle man nästan kunna säga. Jag vill att ni försöker ta reda på vad som är felet. Spionera Hamlet. Inte spionera, men ni som känner honom sen innan kan ju försöka prata med honom och få reda på någonting. Vi fixar det. Men Claudius, vi är yrkesmän. Och vi vet vad det är. Sånt kommer inte gratis. Självklart kommer ni få ersättning för ett besvär. Lita på det. Gör mig stolt nu. Hur är det med er egentligen? Vi har varit oroliga. Vem bryr sig? Hörru, får vi köra hål med er? Ja, gör som du vill. Att vara är att inte vara. Det är frågan. Är det mer ärofullt att uthärda smärtan på min fars död än att sätta stopp för mina problem? Att dö. Att få sova. Är det dödens sömn? Vad drömmer man egentligen? Det är där fruktan för döden finns. Trots att min vilja är att välja den enkla vägen. Avsluta mitt sorgliga liv. Så gläds jag döda för mycket. Vad jag än väljer. Jag tror att min livslåga börjar slockna. Det är bara en fråga om tid. Ska jag hämna min fars död? Oavsett vad jag gör. Så är han ändå död. Men ändå så måste jag ära mitt utdöende familjemedlem. Hamlet, älskling, vad gör du här? Älskling? Vadå älskling? Jag älskar inte dig. Vad gör du här? Stick härifrån. Alla måste sälja sig som har mätning. Men det var ju som har någon sak. Det var ju vissa som jag tyckte skulle sälja.
När jag väntar på middagen så är en liten anekdot att bjuda på. Var en kung i Danmark. Han var älskad av alla. Hans fru drottningen, hans son prinsen. Men en dag så förrådde hans eget kött och blod honom. Det var hans bror som mördade kungen. Och inte nog med det. Kort därefter så gifte sig drottningen med kungens bror. Mördaren. Det heter anekdot, dum fan. Jag känner inte igen dig. Hade du vetat det jag vet hade du också blivit galen. Vad menar du? Du vet inte vilket svin min farbror är. Din fina mamma. Va? Vad gör du? Min farsa var av han och Claudius. Vad fan är det som hänt här? Hamlet, jag har fått nog av dig. Du åker hem till Irland. Rosenkrantz, du och Gyllenstern ska ta Hamlet i Irland. Ta det här brevet. När ni kommer dit, fällningsfikonerna. Okej. Nere på avgång, kapten. Ja, visst, Gyllenstern. Rosenkrantz och Gyllenstern. Hamlet har blivit alldeles så labil. Jag tror att han vet hemligheten som bara jag nu vet. Då Paul är död. Jag vill därför att ni räddar Hamlet när ni kommer till Irland. Rosenkrantz! Det blir grunt här! Fram! Sanna som dödade min bror. Ja, men det är klart. Vem skulle annars varit? Hamlet, vad är du här? Du skulle ju till Irland. Ändrade planer. Ja, det har blivit lite ändrade planer skulle man kunna säga. Du vet Ophelia, den enda som någonsin älskat dig.
Eftersom du dör hennes pappa så har hon gått och drängt sig. Det fanns en tid. Min pappa. Att få sova.